allesammans! Hoppas ni mår bra! Idag så ska vi organisera här hemma. Jag flyttade in för några månader sedan och jag har fortfarande... Oj, vad var det för dialekt? Fortfarande. Jag har fortfarande inte fått ordning på någon av mina lådor, mina byråer. Alltså allt är bara ett rent jävla kaos. Och jag tänkte att vi skulle göra det idag, så varför inte filma det? För jag tycker det är så mycket roligare. Jag har ett skafferi i köket. Totalt kaos, det är saker överallt. Jag trodde att jag hade lite ordning, men det hade jag inte. Vi har badrummet, alltså mina produkter och mitt smink. Det är också överallt och ingenstans, ingen ordning alls. Och det här kommer bli så satisfying. Och sen så har vi två hyllor som är i min platsbyggda hylla i vardagsrummet. Det är också total jävla kaos där i. Jag har ju bara tryckt in grejer. Vi har ju Ginos låda också, godis och mat. Allt är bara kaos. Och det här ska vi fixa idag. Och granen ska ut. För fan, tar jag inte ut den idag, då lär den vara kvar till typ maj som min pappa hade förra året. Den ska också ut. Så jag tycker bara att vi sätter igång direkt. Vill jag väl hitta andra hyllor och lådor som vi också kan organisera på vägen. Så nu kör vi. Det här kommer bli så satisfying. Välkomna till mitt fantastiska badrum. Alltså jag älskar mitt badrum. Men något jag inte älskar, det är lådorna här. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Nej, men vi ska visa det värsta här nu. Vet ni vad det är? Nu ska ni få se. Däremellan. Ser ni det? Där. Där. Ser ni? Usch, det är massa hår här emellan. Och det måste vi få bort. Kolla där. Fy. Fy Antonia. Vi börjar med att plocka ut allt. Vi börjar med att ta ut. Men gud. Oj. Oj, hjälp. Det är tryckt i grejer här. Ew. Jag tänker så här, jag tar ner de här på golvet. Oh, jävlar vad tung den var. Så. Tar ut alla produkter, för jag kan inte stoppa in allting än, för då kommer det se ut så här igen om några dagar. Rensar och sen ska vi placera allt. Så det blir så satisfying och perfekt. Oh my god, den har jag letat efter. I morse till och med, jag hittade inte ens den. Då ska vi se om vi kan. Så. Oh, jävlar vad tunga de är. Den här, den är egentligen från den lådan, men jag har inte haft någonting i den. Så jag tänker att jag ska ha den där. Och så kan jag ha alla såna här serum och sånt till den. Lipsyl och sånt. Snyggt. Nu ska ni få se hur det ser ut. Alltså det här. Håll i hatten. Kolla här då. Alltså det är så mycket grejer. Men det är verkligen. Jag använder varenda produkt som ni ser här. Jag behöver allt. Kolla så fint jag har gjort det. Här har vi till ansikte. Hår. Lite ansiktsmasker. Och wipes. Och lite läppbalsam. Magiskt. Här under har jag tömt, så jag har sminkväskan. En till necessär med lite blandade grejer.
mina sminkpaletter och lite annat. Här uppe har vi tandborstar. De här älskar jag. Jag måste tänka, de här köpte jag på IKEA. Jag tror de kostar kanske 20-30 kronor om jag inte har helt fel. Då får du allt det här i ett set och det är helt fantastiskt. Så kan man bara ha det så här organiserat och fint. Med lock. Ansiktshanddukar, jätteviktigt. Jag byter för varje dag. Så en handduk använder jag på morgonen och på kvällen. Kastar den i tvätten och så tar jag en ny. Här nere är det ganska tomt. Jag tänker att jag ska ha lite påfyllningsgrejer. Vi snackar tvättmedel, lite sköljmedel och sånt där. Lite annat. Så att den här kommer få vara tom och fyllas på med tiden. Nu ska vi ta oss vidare till skafferiet. Och det är här nere. Det är väl egentligen det här skåpet jag haft mest ångest över. För att men mat, ni vet, det ska vara fräscht. Det ska vara, även om det är slutna förpackningar, så vill jag ändå att det ska vara ordning och reda bland min mat. Och när jag är stressig på morgonen så blir det väldigt lätt att jag bara kastar ner teet eller vad det nu kan vara. Och så blir det jättestökigt till slut. Vi ska öppna och se hur det ser ut där. Oh my god. Ja, hörni. Jag vet inte vad jag ska säga. Alltså jag skäms typ. Jo. Här har vi ju allt. Från flinge till knäckebröd, chiafrön, ännu mer flinge. Ni ser, jag har ju bara slängt upp på den så här, uppe på. Ris. Honung vet jag ligger där under och har runnit ut. Ni kommer se det, jag kan nästan gissa på att det är typ här någonstans. Vi har lite te, men jag var faktiskt på Coop igår och köpte jättefina såna här behållare. Så här har jag te och här har jag kaffe. Så allt det som är här nere ska bort. Det ska inte vara något te där. Tittar ni här så ser ni att jag har försökt med lite organisering i alla fall. De här köpte jag på Coop och sen har jag inte hittat fler. Jag hade liksom velat ha hela lådan full med såna här. Så jag måste ut och hanta de här. För jag behöver fler. Så jag tänker att vi tömmer allt och börjar om. Vad var det jag sa, hörni? Honung uppe i högra hörnet. Alltså jag är en proffs. Jag vet allt om mitt smuts. Snyggt va? Titta hörni, ordning och reda, kliniskt rent. Här har vi flingorna, lite ris, lite bulgur, ströbröd. Vi fyller på med spaghetti här, har vi gröt som jag äter varje morgon. Lite förbakning här, lite nötter och riskaka. Alltså det är en fantastisk, jag älskar det här. Jag blir så glad i själen. Idag ska vi inte bara prata om att organisera mitt hem, utan vi ska också prata om hur vi kan organisera vår ekonomi. Ekonomi kan faktiskt framförallt kännas väldigt, väldigt tråkigt, men också väldigt svårt för många. Jag tycker också fortfarande att ekonomi är väldigt svårt idag. Och det är lite krångligt. En sak vi ska se upp för, det är faktiskt att handla saker på nätet. Speciellt på delbetalning. Då det faktiskt tillkommer höga räntor. Och då kan det faktiskt bli väldigt, väldigt dyrt. Lyssna på det här. Det svenska folket har tillsammans 230 miljarder kronor i skuld. Alltså det är så mycket pengar. Och ofta betalar man mer än nödvändigt faktiskt i höga räntor och krediter. Och det är det här vi ska prata om idag. Det är det här vi ska lära oss. I dessa tider som vi lever i idag är det extra viktigt att se över sin ekonomi. Vi vet inte hur framtiden ser ut och varenda krona är jätteviktig. Jag får så mycket meddelanden både på Instagram och på mail av delvis ensamstående mammor som sitter i en ekonomisk kris och ber om hjälp. Jag har så mycket unga tjejer som skriver till mig på Instagram och berättar om vilken ekonomisk kris de sitter i och de inte vet hur de ska göra. Och det här är unga tjejer i tonåren. Så jag valde faktiskt att göra ett litet experiment på min Instagram och ställa två frågor till mina följare. Den första frågan är: känner du att du har koll på din ekonomi? 56% har svarat ja och 44% har svarat nej. Det är ganska mycket alltså. Hälften av dem som har svarat på det här har inte koll på sin ekonomi. Den här frågestunden har varit ute i en timme och det är över 20 000 människor som har deltagit.
Vi måste prata ekonomi. Nu ska vi hjälpas åt. Jag vill prata lite om ekonomiappen Anyfin. Jag har jobbat med dem 2 gånger tidigare och jag stöttar verkligen deras affärsidé. Den är helt fantastisk. De hjälper inte bara sina kunder att faktiskt spara pengar, det ska vi prata lite om sen, men de hjälper först och främst sina kunder att inte hamna i en ekonomisk kris, och även de som har hamnat i en ekonomisk kris, de hjälper även dem att ta sig ur det här. Deras idé är ganska enkel. Inga nya lån, bara lägre ränta på befintliga krediter. Häng kvar! Anyfin är alltså en app där du samlar dina befintliga krediter som du har idag och betalar mindre i ränta. Lyssna på det här. De har lyckats sänka 10 000-tals kunders effektiva ränta med hela 64%. Lyssna, sen 2018. Alltså hör ni, det här är så fantastiskt och det här är så bra. Det du gör är att du laddar hem appen Anyfin till din telefon. Du loggar in, du klickar i vilken kreditgivare du har, så får du upp din delbetalning, lån eller din kredit. Du väljer den, skickar in den till Anyfin som en ansökan. De kommer senare återkomma till dig med ett erbjudande. Så säger de så här att om du väljer att flytta över det här till oss så kommer du att spara så här mycket pengar. Du väljer sedan då om du vill acceptera det här erbjudandet eller inte alls. Det här är helt kostnadsfritt, så det här kan du göra på dina delbetalningar exempelvis för att se hur mycket pengar du skulle spara hos Anyfin. Är det så att du skulle tacka ja till detta erbjudande, så är det som så att Anyfin kommer betala av din skuld till din kreditgivare och du kommer betala av till Anyfin med en mycket lägre ränta. För att hjälpa sina kunder att komma in i en finansiell form så har de tagit fram något som heter Budget Bootcamp tillsammans med en psykolog som innehåller 28 hacks. Det här är kul hörni. Under en månads tid så kommer du få tips och hacks för att få kontroll över din ekonomi. Jag tänkte att jag skulle läsa upp ett av mina hacks för er. Den här är bra, lyssna noga nu. Din uppgift blir att bestämma dig för ett privatekonomiskt projekt, som att komma igång med ett sparande eller ta matlådor till jobbet, och hitta en bra startpunkt för det. Om det inte finns någon naturlig eller självklar startpunkt så skapar du en själv. Som höstens första dag eller Money Monday. Det gör det enklare att verkligen komma igång. Det här är ju så himla bra, vi kan spara pengar på så många olika sätt. Jag är ju en riktig laga mat hemma morsa. Alltså jag sparar så mycket pengar på att laga mat hemma. Jag sparar så mycket pengar på att göra matlådor. Ett exempel kan vara att ni som kanske stressar lite på morgonen och köper en frukost på vägen, gå upp en kvart innan och gör din frukost hemma och spara de där 69 kronorna till exempel. Brygga ditt kaffe hemma, ta med dig en kopp till jobbet, köp inte en kopp kaffe på vägen. Alltså det finns så himla mycket man kan göra för det kanske låter som lite pengar först, men i längden blir det faktiskt jättemycket. Nu ska vi fortsätta att organisera här hemma, men jag ville verkligen berätta om den här appen för er, speciellt som sitter i en ekonomisk kris, eller för er som känner att ni har inte koll över ekonomi och behöver liksom hjälp med det där, så är Anyfin superbra. Det finns information om appen i beskrivningen, så gå in där och kika. Nu ska vi organisera. Gino, jag har ju sagt att du inte får stöka ner i den här lådan. Va? Det är ju hundmat och hundpopcorn och hundgodis och bajspås överallt. Du måste hålla ordning. Det kallas organisering, Gino. Men det är lugnt. Du kan lära dig det till nästa gång, okej? Okay? Bra. Här har vi då Ginos låda. Hundmat. Nästan slut. Jag har en till. Vi ska se det här. Den ska inte ens vara här. Men här har vi också en. Den kan vi faktiskt ta ut. Åh, jäklar. Och det var lite mer i den här. Åh, herregud. Då ska vi se. Så. Hundmat. Hundgodis. Stora lass. Alltså det är allt möjligt här i. Liksom chokladbollar för hundar, bajspåsar, kräm, fanns tassar, lite allt möjligt. Hundpopcorn mina vänner, det här är livet. Ännu mer hundgodis, godis, godis från Sundsvall när vi var på hotell, det var mysigt. Pepparkakor, godis, mjukmat, vet inte, godis. Ännu mer godis, så det här ska vi rensa ut. Och sen ska vi in med det och försöka organisera på något sätt. Här hade jag ju velat organisera med fina lådor. Men det har jag inte. Titta Gino! Vad fint det blev! Ordning och reda. Nu får du hålla det så här och inte stöka till det. Gino? Okej? Okay? Bra. Det är dags. Och säga adjö till granen. Oj, min gud. Ja, för er som inte vet så är den sönder. Jag fick för mig att göra en rolig insta-videodans för inte så länge sedan. Ni kan få titta på den här.
Och det är anledningen till varför jag måste slänga den här granen. Alltså den är ju jätteledsen, det ser ni ju. Nej. Ja, så jag börjar med att ta bort alla kulor. För de ska jag kvar till nästa år. Och allt liksom pynt och krimskrams. Och så slänger vi ut granen och städar ut julen för i år. För det är dags. Det här är väl det sista skåpet egentligen som jag behöver få ordning på. Det är lite allt möjligt här inne. Ni ser att jag har två lådor här. Det är lite sladdar och sånt. Vad är det där liksom? Jättekonstiga grejer. Jag vet knappt själv. Papper och pennor. Och här känner jag verkligen. För den här öppnar jag jättemycket om dagarna. Och känner bara usch. Usch, usch, usch. Här behöver det organiseras på en gång. Titta hörni, så tomt och vackert. Jag hade ju så himla mycket tomma kartonger som jag bara behövde slänga. Ordning och reda. Vad skönt hörni. Va? Allting är organiserat och varenda liten grej i mitt hem står exakt på sin plats där det ska vara. Alltså det är så skönt, det känns som att jag har organiserat min själ. Jag mår så bra av det här. Tusen tack för att ni har tittat på dagens video. Vi ses i nästa. Puss och kram. Hejdå.